kameran igång. Hör du mig bra? Nej. Hä? Jo, jag hör dig. Ja. Vi var på rutan, annars når du inte den sen. Ja. 32, vi har 15 sekunder kvar. Du måste öppna rutan. Ja. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Höger 2, 60. Höger 6, 100. Höger 4 till vänster 4 över krön, 60. Vänster 4 över krön, 60. Vänster 4 i höger 5 över krön. Vänster 4 i höger 5 över krön, 80. Vänster 2 till krön, ner, 80. Vänster 4, 120. Höger 5 upp till kort, vänster 2 minus över lyft. 100, sen höger 1 i vägskäl. Vänster 5 till höger 6, 60. Vänster 5 över krön till höger 4, 60. Vänster 4 öppnar ner över krön, 80.